Jag är i Mogata, en tätort i Söderköpings kommun. Och den ligger på vägen mot Stegeborgs slottsruin. Och här bor ungefär 300 invånare. Alltså en tätort, finns tingshus står det på den här byggnaden. Och så har vi då Mogata kyrka som dominerar, så att säga, samhället. Kyrkorna är alltid stora byggnader, så att säga, sådana här små tätorter. Så det första man ser är oftast kyrkan. Och då finns det någon tingshus här nere också. Det ser ut att vara en gammal byggnad. Jaha, det är församlingsexpeditionen som inryms i den här byggnaden. Det finns ett kök också, står det. Det ser ut att vara en gammal skola eller någonting. Det här är genomfarten i Mogata. 9 kilometer från Söderköping och det är 10 kilometer till Stegeborg. Det går att åka buss också hit. Här är busshållplatsen i Mogata. Och härifrån kan man åka buss till Söderköping med buss 452. Och där har vi Mogata kyrkan.